Och här är det, nu har vi haft några dagar här i ett inte så där jättesoligt Florida. Vad har ni främst fokuserat på de här första dagarna? Nej, det har varit defensiv organisation. Vi har en god defensiv grund då. Som sagt, match idag, New England Revolutions. Vilka svar vill du få från den här matchen? Jag ser inte att det är så mycket annat än att vi jobbar med den typ av träning som vi har haft, att vi är gott organiserat och att vi inte släpper New England till så mycket i till mycket chanser. Och sen så har vi inte fokuserat så mycket på det anfallsspelet, så vi måste bygga på det som Malmö gjort innan, alltså vi fortsätter att hålla i boll. Kanske dra snabbare iväg när vi har möjlighet till det, att vi har rakare i spelet i vissa faser, speciellt i början av matchen, att vi är aggressiva i startfasen och skapar problem för dem. Jag vet att det är många där hemma som undrar. Mikael Albonos har hamnat utanför startelvan. Hur har tankarna gått där? Det är inte något annat. Mikael fick en smäll på knä på träning. Han har rest halva jorden runt. Han tränger att vila och han kommer inte att spela nästa match. Så nu så har vi ingen startelva. Det är egentligen alla som är lika stilta. Så alla får visa vad de duger till. Och sen får vi se hur det ser ut och lägger det över. Har ni några planerade byten redan nu? Ja, det har vi. Vi ska byta max 6 stycken då, så vi kan byta upp sunt hela laget. Men vi kommer att byta in en del spelare sista halvtimen så de får känning. Plus det att hvis det är någon som har problem eller följer sig trött så blir de bytt direkt så vi inte undgår skador. Tusen tack och lycka till. Tack så mycket. Tack.